Jag vill mest skriva egentligen storbandsmusik och jazzmusik av olika slag. Jag har väl varit inne och sniffat på popområdet också, men... Nej, men det var väl en del låtar som lyssnades på av förlag och såna där saker. Jag vet att jag tillsammans med någon gjorde ett bidrag till, på den tiden, Destiny's Childs. Jag tror det var deras andra platta. Ett uppskattat bidrag, men det landade av någon liksom misskommunicerad deadline fel. Det är en rolig story, och det kanske det inte varit Tjuonajokk och Fish Your Dream. Så kan man ju alltid tänka. Men, driva fyra destinationer med fisketurism har absolut sina utmaningar också. Från när vi åkte upp den... När kan jag fara upp då? 27 juni tror jag. Sen har man ju jobbat från morgon till kväll varje dag. Såklart, till sent liksom. Det är så det här livet är på något sätt. Vi hade ju börjat med fisketurismen på Gotland. Och då var ju fiskesäsongen höst och vår. Och då tänkte jag att hur ska vi kunna ha någon verksamhet på sommaren? Ja, då behöver vi upp i svenska fjällen. Så var det också en annan sak att när man anställde guider så var det ju ganska säsongsbaserat och man kanske inte får behålla dem mellan säsongerna så att säga. Men då tänkte jag att om man skulle vara verksam i fjället också, då kunde man kanske anställa folk året runt. När jag lämnade den här platsen efter första sommaren när jag var här, jag sa till mig själv då att jag kommer aldrig byta det här jobbet mot någonting annat som är mindre roligt. Och därför sitter jag här kvar. 13 år senare. De flesta håller väl med om att det är nog det bästa harrfisket i Europa i alla fall. Och det gör det ju självklart attraktivt. Men varför många också kommer, det är för att vi lyckas hålla en hög servicestandard. I think it's so great that you can be part of this experience that you give a person. You might even be able as a guide to help them to a greater experience. Så på det sättet hamnade jag här. Det här är väl då 9:e sommarsäsong i Tjuonajokk. Tjuonajokk är ju en samisk plats. Tjuonajokk ligger i Girjas sameby och här har det varit människor som har varit verksamma i massor med år. Och vi är ju såklart gäster här. Allt vi gör lämnar ju fotspår. Så de här inneboende förutsättningarna måste man verkligen liksom skärskåda. Både för att skapa någonting som går att sälja, men också för att se att är det här hållbart? Är det här på naturens villkor? Skadar vi så lite som möjligt? Många frågar om, ja men, saknar du inte att skriva musik eller att spela musik? Men det kan jag absolut göra ibland, och samvaron med andra när man skapar musik. Men det viktiga har jag kommit på med åren är att så länge man får skapa saker så mår man bra. Och sen om man då skapar upplevelser eller få saker att fungera, hitta på nya lösningar, så känns det som att det leder till något slags välmående. Eller det är bara så man är skapat. Man gör grejer.
det är lätt att jobba med Per om man känner honom. Han tänker inte riktigt som andra i vissa situationer, och det kan öppna mycket möjligheter och det är väldigt roligt. En gäst som verkligen kan stanna upp och ta in liksom lugnet som finns på en sån här plats, det betyder mer för honom liksom än att gästen får liksom fånga den där stora fisken. Om man kan visa de här miljöerna, man kan visa ekosystemen, man kan visa hur man beter sig i naturen och i vattnet, så man väcker en medvetenhet hos människor också. Att det man faktiskt känner till, det bryr man sig om. Det har ju alltid varit väldigt centralt i mitt liv, och det är därför man har velat göra det här från början. Sedan dess då, så har vi ju två platser till som vi erbjuder gäster att komma till och fiska och få en bra upplevelse. Och det är ju dels i Ammarnäs då, i Vindelfjällen, Västerbotten. Min största öring, min största kärlek var 86 centimeter. Det var 3 år sedan, tror jag. Jag nappade efter tolvslaget. Min födelsedag. Perfekt där. Man kan ju tänka att det är en väldigt lik produkt, det här, om man säger. Det är fjällfiske på något sätt. Men skillnaden är att dit går det bilväg. Och då blir det en annan produkt, och det gör att vi kan nå ett segment som inte kanske kan betala lika mycket som det krävs här, i och med att man flyger ut hit. Det är något speciellt egentligen med just en stor öring. Alltså det blir något helt annorlunda, lite urtidsmonster. Det är inte bara och fånga dem, liksom. Man kan behöva lägga ner tid, kanske ha en plan bakom det hela. Och sen har vi ju det sista tillskottet då, som är Camp Onka, laxfiske i line oil. Onka är en sträcka på en mil av line oilen. Fantastiskt vacker. Älven rinner till stor del genom en canyon. Många, många fiskeplatser. Många namngivna, många utan namn. Gästen kan bara landa på Kiruna flygplats. Sen behöver man inte bry sig. Att få det där serverat och betala några kronor till, det är många som gör. Framförallt från internationella besökare då. Och det är där vår möjlighet att liksom få någon krona kvar efteråt också finns. Det finns ju ett riktigt häftigt gäddfiske också i grunt vatten, men också lite senare på säsongen så går gäddan ut på djupare vatten och du kan sightfiska dem kring växter och sådär. Det är riktigt, riktigt häftigt. So I tie flies and was looking at some pike flies, and there's a guy, Nicholas Bauer, who had a video on YouTube. Att folk skulle resa hit för att fiska gädda, det såg vi liksom inte. Men det har verkligen gjort Tjuonajokk till en helt ny plats. I saw them fishing top water for pike, and I was like, oh, we gotta go there. I sent the link to my buddy Mattis, and he says, I'm in. So we booked it up.
Ja, men det är ju superhäftigt att komma in i restaurangen och höra 5 olika språk. Kolla av med dem, se att de är nöjda med maten, det smakar bra, de har det bra, de trivs med guiderna. Och kanske ha bästa veckan på året. Liksom. Och många liksom tycker att det är kanske något av det bästa de har varit med om många gånger. Man vill göra det kreativa, man vill skapa. Och sen då är det ju fantastiskt om man då får applåderna. Man får den här känslan av att massa folk som har haft en underbar dag på vattnet. Det är ju jämförbart alltså, verkligen. Men sen så vill man ju skriva nästa då. Det bästa som kan hända mig imorgon, det är att... Jag vet inte.